Välkommen till PL Data i Umeå. Vi är ett företag med mångårig erfarenhet inom dataservice och skrivarservice. Vi utför garantiservice på märkena Lenovo och Fujitsu och är servicepartner åt HP. Ett förtroende vi fått som visar att vi gör ett förstklassigt jobb. PL Data installerar och reparerar ditt nätverk. Och vi presenterar gärna olika lösningar. När det gäller vår skrivarservice så arbetar vi obehindrat med de flesta märken. Precis som med all vår verksamhet. Kontakta oss via hemsidan www.pldata.se, telefon eller mail. Välkommen till PL Data i Umeå.